Och så blir det hello and most welcome to Heidegger 1789. And I will today continue with the very nice article by Warren Goldfarb, Kripke on Wittgenstein on rules. Så börjar jag då läsa så här. Now an objection might be raised to the use of assertability conditions at all. One might argue on Kripkean grounds that nothing fixes the meanings of the words used in the conditions, and hence the project fails. This objection mistakes the nature of Kripke's solution. The assertability conditions are descriptive. They are not intended to show how, from a standpoint of a world without meaning, meaning is constituted. That task was scrapped as a result of Kripke's challenge. Consequently, as Kripke says, it is no objection that the description is couched in language. Ja. Medveten om att du har en massa utrymme bakom dig. Och så fäller du höftleden framåt så att du sticker ut med höfterna. Och om knäna inte är helt låsta utan lite böj så kanske du känner att du får liksom tonus här på framsidan också. Ja, just det, känner jag. Och sen så fortsätter du till sittande. Du fäller så inte slår huvudet där emot. Och så tänker du längd. Tänk på att du har stöd här, ryggen är lång, mitt över bröstet. Och så kommer huvudet och bröstkorgen över höfterna. Så hur känns det? Det verkar som att du har hittat en bra position där. Sitter väldigt stabilt här faktiskt. Ja. Så det var tack vare den specifika ingången då som försäkrade. Ja, så jag tror att lite att när du satte dig innan. Och så är det ju lätt liksom att när man sätter sig ner och man ska sätta sig så kommer man kanske lite rundar. Man sitter lite bakom sittbenen närmare, även om det ser väldigt rakt ut så är det lite grann åt det hållet. Medan nu när du har varit här först och hittat det och du satte dig så, då kommer du på sittbenen. Och sen så gjorde du inget mer med det utan du lät dig vara där. Medan innan så var det kanske att när du kom dit så blev det nästan lite justerande. Kanske så. Så det är, hur man går in i det hela är väldigt viktigt. Alltså. Ja, det är ju egentligen lättare att tänka på det redan innan du sätter dig som preventative. Jämfört med att när du väl har satt dig så är det liksom svårare att på något sätt hitta ur det. Hitta ur det, precis. Nu är fötterna känns lite sådär att man gör gärna sätta dem där. Är det? Nej, jag är inte helt säker på det är bra. Kan du fortsätta och ska vi se hur det går. However, if we accept this characterization of the assertability conditions as merely descriptive conditions in the formulation of which we may take language for granted,
then a different problem arises. For consider the following proposal. It is license to assert that a person means addition by plus when that person has responded with the sum in every case so far attempted. As a description of our practices is roughly correct, that is correct up to the room needed for ascription of error and the like. But Kripke's conditions that invoke agreement are equally rough. Whatever level of precision in describing exceptions, the greater importance of simple cases, and so on. That is to be attained by amplifying Kripke's conditions can be attained here as well. Moreover, does concern matters of Kripkean fact. Kripke would not claim that there is no fact as to what numbers sum to what. Hence, the paragraph cannot be thought deficient for the want of factuality. Despite all this, Kripke cannot accept the paragraph, for it's tied to the individual in isolation. To accept it would be to renounce the point that any substantive assertability conditions must allude to a community of speakers. Despite all this, Kripke cannot accept the paragraph, for it is tied to the individual in isolation. To accept it would be to renounce the point that any substantive assertability conditions must allude to a community of speakers. Of course, an individual cannot judge that he fulfills the... Där är det lite mer. Lite så. Men det kanske är... Ja, det låter ju inte fel. Nej. Det var liksom skulle kunna låta så hela tiden. Eller liksom
Och på det svenska var så bra, så jag kan inte komma med något exempel. Man kanske gör så där också. Vi kan prova här. Jag kan köra det mumlandet lite. Of course, an individual cannot judge that he fulfills the condition for license ascription given by the paragraph in any better sense than it appears to him that he fulfills it. Men det är ju lite som man pratar ju så också. Att det är lite ljusare så är det lite mörkare. Man betonar ju på olika sätt. Så det är nog mer, kanske i vissa stycken. Så, eller om det är något som blir mer seriöst eller något som blir mer klargörande eller sånt där. Så får du den rösten då. Men också det följs också att du gör så. Aha! På något sätt. Just. Om du annars kanske... Ja, jag tror jag lite blir rösten något annorlunda. Ja. Men du tar i lite mer också. Så det är säkert vad du vill säga, ha sagt att det är något att det ska liksom betonas där, skulle jag tro. Där. Autofocus. But that was not Kripke's objection to a solitary language. That would, after all, apply to any conditions, communal or solitary. Or. Kripke's objection was that in the solitary case, there would be no difference between an individual's actually fulfilling a condition and it's appearing to him that he fulfills it. Clearly, however, with respect to paragraph 1, there's a difference. In short, descriptively adequate assertability conditions can be framed using what is ascribed as being meant. That is, notions like addition, table, green, and so on. Such conditions invoke neither a community nor agreement, yet they do yield a distinction between an individual's fulfilling a condition and the individual's taking himself to fulfill it. And they do provide a basis for distinguishing between responses that are in accord with previously ascribed meanings and responses an individual is simply inclined to make. Thus, Kripke's central claim that his solution shows how public language is possible, but solitary language is not, collapses. Titta ut där och liksom vara medveten om att vi är på bibliotek här. Massa böcker. Härligt böcker.
Det är förhållandevis fritt från elefanter, men böcker har vi här istället. Do not mind the elephant in the room. Och så är du liksom medveten om att din baksida där bak i huvudet, mellan skulderbladen, nedre delen av bröstkorgen, svanken, ändan, baksidan av låren, knäna, vaderna, hälen, baksidan, allt liksom att du måste ha. Det är det som finns som en slags motvikt till pappret du håller upp och armen du håller upp. Och att du har inte bara längd i kroppen utan du har också vidd. Och du har också att man tänker sig att huvudet har en riktning upp. Och om du tänker att fundera på om när du tänker att du ska ha en riktning upp, om det är någon specifik del av huvudet som du tänker. Den här delen var jag frågar som sak. Om du lägger till den att du har liksom allt det här och du har det här. Så att det är hela huvudet. Men det blir ofta liksom och blir det bara en plats liksom sådär så kan det hända att man strävar med den. Ja. Så att om du tänker att hela huvudet och att hela huvudet också egentligen är på väg att ramla framåt för det är tyngre där. Så det blir liksom tippa, det är liksom det naturliga att det blir tippa ditåt. Men att det sätter igång en slags reflexer i musklerna till att inte låta det tippa om det inte är så att du skulle somna just nu. Jag märker skillnaden just på det när du säger det. Ja, jag tycker att du har plats i käkarna. Tungan får man i fred. Det är sällan jag får det. Jag tycker att bröstkorgen. Jag pratade om sist på det här med att bröstkorgen har en riktning bakåt, att höfterna har en riktning bakåt. Hur är det? Jag kan andas lite mer. Ja, det är mer uttryck där bak. Så kan du gå runt igen. Du har en massa plats omkring dig. Oj, det här var ju rejält fint. Jag upplever det i den här invalda, än mer invalda. Ja. Elefantrummet så är det inte så van. Och ska du ta fingrarna själv och putta lite där på höftbenen och tänka att just David Romans princip där var det, va? Ja, han hade David som var mål. Ja. Så kan du tänka att var det du som berättade, eller var det Joakim som berättade att David Gorman har blivit sjuk? Oj, ja, nej. Och det första jag hade hört från Pia, tror jag. Först var det att det var någonting med liksom att inte prata. Men tydligen så var det Parkinson. Det med att han Pia hade tydligen varit i kontakt med Joakim över Zoom och att han pratade med den långa. Och så tänker du här också bröstkorgen. Det liksom påminner om att det också måste ta en. Det här är liksom en främre, det är revbensbågarna på framsidan, men de har också en baksida. Så att när du lite grann trycker där, gör dig medveten om det, så kan du liksom få mer volym i ryggen. Och när du trycker på höftbenen så är det mer att du får liksom, du får mer volym där. I själva bäckenbotten där. Och liksom av baksidan så att den inte blir att den puttar fram den. Ska jag försöka få läsa sen. Ja. Jag brukar ju annars ha den här tunga mikrofonen. Ja, just det. Det är så bra för att tala om vad man spänner sig. Och nu när jag hade den sist när det var publik då var det ett kramande grepp så jag kunde komma ur då. Ja. Det är liksom, det hade inte gått annars. Jag har liksom inte varit medveten om det.
Jag tänker i Japan så satte de väldigt stor vikt, mycket av träningen när man skulle lära sig skriva pensel. Att läraren kunde komma bakifrån och rycka penseln. Man skulle inte hålla så hårt utan det skulle kunna. Det ökar närvaron då. Vad intressant. Och jag tror säkerligen en del i det här var kanske det svåraste sättet att hålla en pensel. För att liksom öka sannolikheten att man skulle spänna sig. Man fick ett bra tränings. In short, descriptively adequate assertibility. Conditions can be framed, not mentioning what is ascribed as being meant. That is, notions like addition, table, green, and so on. Such conditions invoke neither a community nor agreement. Yet they do yield a distinction between an individual's fulfilling a condition and the individual's taking himself to fulfill it. Hur känns det? Kom upp lite störande tankar och det gör det naturligtvis inte kopplade till situationen. I det här bilden. Ja, just det. Shit. Nej, inte allvarligt, men det är ändå så. Det kommer upp en sån här. Det är intressant. Alltså, i balansen så minns man saker. Och precis. Ja. Det är spännande. Ja, det är det. Det har aldrig kommit an. Sen så tänkte jag på någonting så här. Nu är det ju liksom, jag vet inte om det här är, men man kan säga att det är ganska seriöst. Kanske inte, men det är lite seriöst. Det känns ju liksom lite seriöst och så. Men du kommer ihåg vad jag whispered om? Då ska man tänka på att have a smile behind your eyes. Operasångare, de är ofta liksom för att de ska, liksom, det händer någonting i hoven. Så är de och skrattar, för det är något som händer. Så jag tänkte, vad skulle hända? Hur skulle det låta om du liksom påminner dig ibland om att ha ett smile behind your eyes? Så att du tänker på något roligt. Men det kanske inte går. Jag tänker man läser sådär. Jo, alltså det. Nej, men det är ju ett sätt. Men gå och prata om något roligt. Vad? Det är mycket. Men vad är det? Jag tänkte på när jag var på studentterminen att det var någon där som var besatt av Wittgenstein. Eller var det något sånt typ? Det är alltid något som har, det är Wittgenstein är någon man pratar om honom och det är liksom har någon sån här minnen av. Wow, vad häftigt. Jag kommer inte ihåg vem det kunde vara. Nej, men det var någon där. Det kanske var någon som läste filosofi eller något sånt där liksom. Så var ja, och en sån karaktär. Det var ju en känd händelse ju när han. Det var i Cambridge på någon pub eller någonting. Nu är han inbjuden då att diskutera filosofiska problem. Och då uppstår någon form av laddad situation. Då ska han då tagit en eldgaffel och hotat Sir Karl Popper med den. Det är som Alexander gjorde när han kom från Australien till London. Så sägs det så här, det står i böcker och det han faktiskt skrivit där. Så i början så åker han liksom kvällarna åker han i taxi runt mellan olika teatrar. Och sen in och jobbar med olika bästa skådespelare eller något sånt där. Wow. Och där, jag kommer inte ihåg skådespelarens namn, men där Alexander har sagt till någon att han kommer att stå liksom där utanför och se honom. And if you pull your head back, I will throw this brick on you. Lite bra.
Så om du kan ha med dig Eldgaffel och Alexandra Segerstedt där när du fortsätter att läsa. Bara för att se vad det var påverkan någonstans. It has done. Such conditions invoke neither a community or agreement. Yet they do yield a distinction between an individual's fulfilling a condition and the individual's taking himself to fulfill it. And they do provide a basis for distinguishing between responses that are in accord with the previously ascribed meaning and responses an individual is simply inclined to make. Så hur var det? Det var mycket lättsammare tycker jag. Plötsligt blir du mer levande. Ja, jag kände det. Men sen så kanske liksom, om folk hör dig och ser dig prata, ser man lilla leendet och kanske de undrar liksom vad står Hans där och skrattar, vad är han nu liksom? Ja, det får man då, man kan ha leendet inne. Så släppte. Ja, jag hörde det också. Alltså, Och även i kroppen. ja, det blir lättare. Det blir mer flyt i den. Kripke's central claim that his solution shows how public language is possible, but solitary language is not, collapses. To avoid this collapse, Kripke must agree for some restrictions on assertability conditions, which excludes those like paragraph 1, but allows those invoking agreement. Such a restriction could be grounded only by putting a burden on the conditions beyond that of descriptive adequacy. It is unclear what Kripke would offer here. I kan känna att jag kommer gå tillbaka till den. It is unclear that Kripke is serious. What Kripke would offer here, but the emphasis in his exposition suggests that he would focus on the manner in which the distinction between appropriate future responses and the speaker's inclinations is secured. If we are to apply conditions like paragraph 1, for that end, we must make full use of our grasp of addition, table, and so on. And we must rely on our knowledge of the correct continuations according to various rules. Perhaps then assertability conditions should be so restricted as to exclude those whose application involves such reliance. The problem, however, is that such a restriction seems to rule out too much. It may even be that the application of any assertability condition whatsoever requires knowledge of the sort that is excluded. More specifically, as I shall now argue, it does not appear that
quickest conditions that involve agreement will satisfy the restriction. Mera klang. Och mer öppen känns det. Det gick lättare också på något sätt. Det var liksom ett lite flygigt. Ja. Skönt. Såg man leendet eller försvann det? När du liksom som du började den sista där, men det kändes inte konstigt, utan det var mer som ett och sådär. Men det var liksom så att det var mer som det kom inifrån dig mer, och det andra kanske mer som att nu läser jag det och liksom det ska vara korrekt eller något sånt. Så kändes det här mer något flöde. Och jag tyckte det var som att det var mer annan klang i rösten. Det tyckte jag också. Det var lättare att få kraft att uttala orden. Ja. Det är lite... Nej, precis. Ska jag röra mig mot? Ja, så rör det lite grann och sen så kan du ställa dig framför och så gör en liten mank innan du sätter dig igen. Så ni kan ha det med dig. Liksom. Vilka te om man läser engelska. Ja, det är korta. Coffee ruled out. Det är aldrig fel. Det är faktiskt så. Till och med när det är dåligt. Ja, Så är det bra med te liksom. precis. Det här är dåligt te. Jag tänker så här många år sedan, vissa möten i England som jag var och så där. Så var det bara liksom så här PG-tips typ. Jag älskar att köpa PG-tips. För andra liksom tyckte jag att nej, det var för the builders tea ungefär. Superstarkt och så. Så mycket mer. Men det var jättekonstigt. Det var inte PG-tips. Sen har jag kommit på, det kanske vi pratade om en annan gång, att det här lärde jag mig från den här kinesiska teceremonin, där de häller på vatten på tebladen och sen så häller de ut vattnet direkt. För att skölja bort liksom gifter, bitterämnen och sånt där. Och sen så häller man på. Så för att det kan ju bli lite starkt och ibland så kan det vara någon liten sån här något i. Så då bara häller på lite grann så att tepåsen blir blöt och så häller jag av det. Och så häller jag på vatten igen och så har jag inte i det så länge. Tips, Ja, faktiskt testa. Ska jag prova med PG-tips? Du dricker PG-tips också. Ja, jag ska det. Det blir superstarkt. Så jag tänker att jag här högt här uppe så är huvudet rörligt och det ser ut som ett vitt staket. Det är vita björkar. Och så tittar du och ser din skärm och din randiga tröja där. Och så ser du prickarna på gardinen och en massa mönster här. Så kommer 2 mopsar från trappen. Alltså, jag tänker att det kanske är så som de är nu när du står lite vänd där. Och så kanske där. Jag tänker på att du har baksidan. Och att ryggen tar dig till en manke så höfterna går bak. Och knäna lite grann böjs. Och så står du lite grann så där. Och så ska jag lite stolen bakom dig där. Och så fortsätter du tills du kommer till sittande. Och du kan ta bak händerna så att du känner stolen ifall du inte litar på att jag satte den där. Och så tänker du så kommer du kanske långt bort ifrån den andra. Sitt benen där. Och nu är du lite långt ifrån så du tänker att du ska ställa dig upp igen. Eller du ska luta dig så pass mycket så att du lyfter ändan från stolen. Och sen så tar du tag i stolen och så drar du den närmare. Så att du kommer dit så du känner att Jag borde göra en instruktionsvideo på finsk tv om detta. Mattakaisen hatsoko hommo häilin hiekasa maata. hittar du på nu eller kan du? Nej, jag kan inte finska. Det är väldigt bra. Är du duktig på språk? Överhuvudtaget liksom språköra och du är bra på härma. Jag är bra. Så, det sista stämmer. Men det undrar om det jag tycker alla härma. Så är det förstås inte. Det var
tycker om att härma ljud. Jag har inga fördelar med lärarspråket. Jag får göra det här ganska hårda. Så jag tycker att ryggen är lång. Den är lång på framsidan också. Och sen så huvudet och bröstkorgen kommer ovanför höfterna. Och du känner att du har stöd under fötterna. Du har ett leende bakom ögonen. Yes. Jag kan känna ibland att fötterna liksom, det känns som att de flyger lite grann, inte riktigt på marken. Ja, och då behöver du förmodligen vara lite längre ut på stolen skulle jag tro. Hur ser det bättre? Så en ny typ av skor jag har som har lite tjockare sulor. Ja, det kan också vara känsligt för. Alltid haft sådana som direktkontakt med marken. Fotvårdsterapeut som sa nej, ta bort. Jag har ju också nästan bara så här platta. Men så om vi ska ut och gå i skogen och så tycker Stefan att jag ska ha riktiga ordentliga kängor. Ja. Det kan jag hålla med om. Jag har inte bra skor för att gå i skogen. Och han har skickat efter. Han fick efter internet till sig själv. Det var jättebra. Och jag vill ju helst gå till den här Vivo Barefoot eller Freefoot och köpa någon slags sådana skor. Men han beställde i alla fall en sån här Merrell till mig. Man kan prova dem och sen skickar man tillbaka. Det är lämnar man det och så skickas det tillbaka liksom. Men de är ju liksom, de är sköna och de är ganska platta. De har ju en väldigt bra sula liksom. Om man tänker sig så som skor brukar vara. Men de är ju, jag tog ur sulan. För utan det så kändes det som att jag var en här över marken. Och sulan är ju jättetunn. Men någonstans var den lite uppbyggd här. Så tog jag bort den. Då kändes det mycket bättre. Men jag har inte bestämt än om de är bra eller inte. Jag har gått med inne bara då sådär liksom. Och det känns klumpigt för att jag inser att jag är van vid skor som är väldigt rörliga liksom. Och sådär. Ja, jag känner samma sak. Sen märkte jag också när jag provar skor, det är en relativt ny tendens några år tillbaka. Det är att luta framåt så här. För att liksom inducera rätt position för att jogga. Så man redan är lite framåtlutad. Men står jag så här och har ett tal, då känner jag liksom att de vill verkligen inte luta framåt. Joggar du förresten? Är du så? Känner du folk som springer? Jag får ju hit en lärare nu som håller på att springa. Jag har joggat tidigare, men nu är det mest kraftfulla promenader med såna här stavar med tyngd i. Det har visat sig vara den bästa för att bränna på energi och bränna kolhydrater. Det är väl klart. Okej, så tillbaka till sittbenen, fötterna. Knäna riktigt fram. Medveten om det som finns bakom dig. Hela huvudet har du med dig, inte bara en punkt utan hela huvudet. Just det, hela huvudet var spännande. Jag har faktiskt bara tänkt på den här delen. Och luften kommer in genom näsan och går ut genom näsan och drar ett leende bakom ögonen. Tungan får vara i fred tills du börjar prata. To avoid this collapse, Kripke must argue for some restrictions on the assertability conditions, which excludes those like paragraph 1, but allows those invoking agreement. Such a restriction could be grounded only by putting a burden on the conditions beyond that of descriptive adequacy. Hur kändes det nu när du sitter? Jag är lite stelare när jag sitter, har jag märkt. Det var intressant. Kanske det är en vana. Det kan också vara att jag har mindre möjligheter att röra kroppen. Ja, det blir ju lite mindre liksom sådär. Så skulle ju kunna, innan du börjar läsa så kan du liksom, du vilar handen och så liksom bara du liksom testa lite med tyngdöverföring från sittben till sittben, fram och tillbaka. Kanske liksom vrida lite åt ett håll och åt andra så du kan känna att liksom kroppen kan ju faktiskt röra sig här också.
Om det skulle vara så. Den här friheten här. Att det finns liksom utrymme mellan revbenen. Och bröstkorgen den är liksom högre upp än vad bäckenet är. Hela huvudet är ovanför där. Hela huvudet. Det är alltså för mig. Mm. Roligt. Mm. If we are to apply conditions like paragraph 1 for that end, we must make full use of our grasp of addition, table, and so on. We thus rely on our knowledge of the correct continuations according to various rules. Perhaps then, assertability conditions should be so restricted as to exclude those whose application involves such reliance. The problem, however, is that such a restriction seems to rule out too much. It may even be that the application of any assertability condition whatsoever requires knowledge of the sort that is excluded. More specifically, as I shall now argue, it does not appear that Kripke's conditions that involve agreement will satisfy the restriction. Slutet där när du till och med gjorde sånt här leende, då lyfte det lite mer och liksom blev ännu mer klang än det var innan. Kunde du känna det själv? Eller? Ja, jag är lite glädje i Kripke. Han är inte världens roligaste. Han har faktiskt varit här i Göteborg. Nej. Och han hade väldiga problem med de här broarna vi har. Han är ortodox jude och bara då i ordning. Enligt skvallret. Men enligt riktigt så ska det vara intressant. Jag nästan har kollat upp, du hade liksom kikat in i det där riktigt om du... Man kan inte gå där, precis ja. Ja, det är väl värt att kolla upp. Men något som jag tänkte på nu, som du sa, liksom, blev lite stelare där, men också du har en vägg väldigt nära dig. Där. Just det. Så det är ju faktiskt lite liksom restricted på något sätt. Även när du stod där hade du mycket mer plats omkring dig. Det är sant, ja. Och så sitter du ner, så det här är ju mindre rörligt än du på något sätt var när du stod upp. Men just det här liksom att du faktiskt har, det är lite som om den väggen där nästan puttar dig och liksom du får hålla in dig där. Ja, den känns lite, och tavlan att den är så långt ner här också. Det är liksom... Ja, så att då kan det hända att det går och du tänker att ja, den väggen är där, men på andra sidan så är det ju ett rum till förmodligen. Ja, det är det. Ja, så du kan ju tänka att du använder dig av det rummet också. Du har den platsen även om det är en liten tunn vägg. Gipsvägg. The notion of agreement rests on the notion
of sameness, of response. To say that two utterances or signs are the same response to question is to say that the utterances or signs are tokens of the same type. So that is, if you do the same, it will amount to the same. So it's a communality in doing, not only what is included in the doing, it's the how. We cannot identify or differentiate responses except by invoking the relation of token to type. But the relation of token to type is a case of the relation between the continuation of a series and the rule governing the series. To apply a condition that invokes sameness of response, thus requires knowledge of the correct continuation according to a rule, and so would be ruled out by the restriction suggested above. Hence, the notion of agreement allowed by the restriction is extremely limited. At best, it can be drawn on actual face-to-face occasions of acquiescence of person to each other. One occasion of my giving a certain sum and another of yours cannot be taken to be relevant to each other, nor can one occasion of acquiescence be linked with another, since that would invoke the sameness of what the acquiescence is acquiescence to. Betyder acquiescence? What a good question. The first time I see that word, I do get the zest of the meaning. Vad det liksom hänvisar till och vad det liksom anpassar sig till. Men det har inget med, vad jag tänkte på, det var inget annat, det var acquaintance, eller det med bekantskap, men det har inget med det att göra. Eller? Inte riktigt, lite åt det hållet, men anpassa sig till och följande någon regel eller någon förordning eller något sätt. För du hör här, this weak notion of agreement does not support the characterizations Kripke often gives of his assertability conditions, like conforming to what the community would do. Så det är någon form att gå in i den här anpassning, just det. Läsa in, för vad poängen är. The point is that by doing the same, you have the same meaning. So it's not only the word or the concept or what you want to say, as I do here, I want to say a certain thing. It's also that my motion, my speech is an agreement.
That's, for instance, why you are here, Barbara, today. Very interesting. Very interesting. So Wittgenstein is not too far apart from Alexander in some reasons, I would say. No. And because you have said it quite a few times, the how. Yes. Because the Alexander technique is really the how. The how is very important for Wittgenstein. Maybe they met, they were lived at almost the same time period. He was born in 1889. Yeah, maybe Alexander was born 69. But he came to London 1904. Mm-hmm. So maybe they were around at the same time. Yeah, maybe they met. Nobody knows. In sum, to save his claim, Kripke must provide a constraint on assertability conditions, which rules out those like paragraph 1. The constraint must consonant with his argument bars any conditions the application of which relies on substantial knowledge of correct continuation according to rules. But then the constraint also bars use of the notion of sameness of response. Assertability conditions limited to the resulting thin notion of agreement, if they can be accurate at all, cannot sustain enough of a distinction between inclination and justified ascription to make out the difference between public and solitary language. So Kripke is claiming that language can be more or less solitary and doesn't have to involve the how, the gesture, the outwardness. So you can just have the meaning by yourself. And that is questioned by the author of the article, who says that actually even meaning and your own thoughts are participating in the outside world, because you need a sort of corollary or check for them to be substantiated, to have meaning. So meaning is use, yes. one could say. Yeah. Now I'm out of focus. There, Mr. Focus, come back. Nästan lite för glädjefullt för Kripke. En ny, en uppdaterad. Kripke, the happy fellow. En ny tolkning. This is to you, Saul. Tydligt lättsammare, lekfullare, och jag är väldigt ovan vid att det skulle ha varit så här lätt tidigare. Jag tror förståelsen påverkas också, för tankarna blir lättare på något sätt. Ja, det är klart. Det andra har liksom varit mer det här, måste sitta i en bra position och det måste vara liksom, allt måste vara rätt. Då blir det ju lite mer liksom constricted, kanske. Och sen också att du sitter på ett sånt ställe där med en bänk nära dig. Kunde du tänka lite, för det såg ut som att det inte var så störande längre. Nej, det försvann. Det öppnades upp. Jag har varit i rummet bredvid, så jag kunde också se att det är utrymme där inne. Så man kan andas ut. Så det är ju något att experimentera med det här, leka med. Liksom sådär. Ja, det är häftigt. Jag tror till och med man kan, det är svårare för det är så massivt ovanför, men liksom öppna upp även det. Jag tänker inte att det är så du inte vet vad som finns där. Jag vet inte ens vad som finns där. Det kan
kan vara det här, vad heter det, Tekla-trollet eller vad? Den Giala, vad heter det? Astrid Lindgrens hemska monster. Ja, men jag tror du kan, du måste ju testa det här någon gång och se vad du får för respons. Om det är så att folk tycker, gud vad är det? Sitter han där och liksom verkar så glad och positiv och tar han inte det på allvar längre, Hansen? Om du får några sådana reaktioner, eller om det blir att folk liksom så att de kanske förstår bättre. Jag tror det sistnämnda. Det kändes lite mer flygigt och lite mer lättsamt. Börjar man anstränga sig för mycket kan du kanske få motsatt så att vi liksom klämma fram. Det är också att du smittar ju förstås med den inställning du har i stunden. Det blir liksom att de som tar emot det, de blir ju färgade av det eller formade av det, även om de inte ens tänker på det. Och om du liksom har det lite mer öppet, lite mer fnissigt eller något där, så kommer de påverkas av det. Så att vi hittar någon slags balans där. Men som också är liksom förstås, hur är det med dig just idag? Vad är enklast? Det behöver ju inte kanske vara samma. Eller så ska det vara samma. Jag vet inte om det kanske... Nej, jag tror... Vad det du... Vad det... Det är nog inte dumt alltså, faktiskt. Om man varierar talhastighet och tryck och rörelser så blir det mer intressant. Monotoni, det kan göra att det blir liksom, det blir sig svårt. Man blir lite sömnig. Ja. Ja. Ska vi sluta här kanske? Det blir alldeles utmärkt. Och spännande det här var. Ja. Tack för att du fick sitta här och lyssna.